Hej och välkommen till dagnummer. Om 23 dagar finns det sådär, vi kör. Vi ska inte göra någonting speciellt, eller vi ska göra någonting speciellt. Vi ska inte göra det vi brukar. Vi ska inte sitta mer, vi ska vara healthy och röra på oss. Nej, vi ska inte vara healthy. Eller jo, kanske, det beror på hur man ser på det. Utan vi ska göra ett helt vegetariskt julbord. Eftersom att det här ska bli surprise i min inner roommate Sabrina. Hon har alltid varit den här: jag kan inte få ett bra julbord. Det är alltid tråkigt, det är alltid potatis och det är alltid sallad. Och man bara, bitch please, det finns mycket man kan göra vegetariskt. Inte mitt fel, din släkt är tråkig. Nej, så häng med när vi ska göra ett helt vegetariskt julbord. Och sen överraska my roommate. Och det första steget vi ska göra är vegetariska julbord, att vi ska göra Janssons frestelse. Så vi ska först börja med att skala våran potatis. Och liksom, ta er tid. Stressa inte för mycket när ni skalar den, för liksom, vi vill inte råka kutta av ett finger eller två. Liksom, det känns som att det kommer göra ganska ont. Och när du skalar din potatis så tar du din lilla kniv. Och bara, jag ska börja hugga potatisen, och det är viktigt att göra det i nice strimlor. Liksom det viktigaste när du gör det här är att alla potatisstrimlor kommer bli jämlika, så inte någonting blir klart först och sen blir resten klart, och liksom när någonting är klart så någonting blir hårt och segt och dåligt. Liksom försök på att alla potatisstrimlor ska bli jämlika. Liksom bara skär för att få det lika. Och sedan när du har skurit potatisen så är det bara att hälla i den i din kastrull. Hell. Och så, då ska vi sätta potatisen på kokning, så jag ska bara hämta vattenkokaren. Sedan är det bara hälla i det varma vattnet och sätta på plattan på mattan och bara låta det koka loss. Och medan vi väntar på att potatisen ska koka ska vi göra rödbetssallad. Woohoo! Och första steget är att skära rödbeten i mindre bitar, så det är det vi kommer göra. Och sedan hälla över dem i vår lilla skål. Och jag rekommenderar att röra rödbeten med en handske, eftersom att rödbetssmaken kommer verkligen sätta sig på din hand. Annars måste du tvätta. Du är mer än nice, bara ta på sig en handske, sen bara bye rödbetssmaken. Och sen är det bara hela dit 2 dl majonnäs här. Och 1 dl crème fraîche, det bara gröpa ut. Ah gud. Och hälla i. Och sen gröpa ut lite tid så att det blir jämnt. Och sen är det lite salt och peppar. Och sedan så glömde jag att hacka rödbacken. Men nu gör vi det tillsammans. Och sen är det bara hälla över löken i din lilla rödbetssallad. Jag visste inte att det blev som en rödlök med, för jag inte äter rödlök. Men alltså mina tårar, de bara kommer och rinner och kommer. Och man bara, nej, försvinn! Och då är fallet den vegetariska rödbetssalladen klar. Så att först av allt är den klar i alla fall. Jag vet inte hur den kommer smaka, jag vet inte hur den kommer vara. Men den är fallet den rödbetssalladen klar och redo. Och för att kolla ifall potatisen är Jansson, sen är klar, så är bara ta din potatisticka, sticka igenom. Och känner du inget motstånd alls, då är den klar och redo. Så bara sticka på lite och hoppas på det bästa. Men jag tror det här är redo, så next for next step. Så då måste vi gå och hälla av vattnet. Lite läskigt, men vi gör det. Och sedan är det bara hälla över i båda former. Tyvärr har jag gjort lite för mycket potatis, så det får bli lite över. Men så är det bara hälla över det. Men sluta. Och sedan ska vi hacka en gul lök. Så liksom en gul lök i våran Jansson. Mer behövs inte, för att jag vill inte gråta mer än så. Och då är det bara att skära av botten och toppen först. Om jag får den på botten och så ja. Och sen toppen där, så ja. Nu läser jag receptet, man tydligen skulle smula med ädelosten, men jag googlar på ädelost och då ska jag fram i tub. Så jag har ädelost i tub här, men liksom det får bli som det blir. Men man tar vad man haver. Det är med lite ädelost. En gnutta salt. Du har inte en gnutta salt, det har varit massor med salt nu vi läser. Sen är det bara att blanda ihop detta så att det blir lite blandat. Och sen ska du på med cirka 3 dl grädde, så bara grädde. Och sen ska vi garnera allting med lite ströbröd. Jag vet inte hur mycket ströbröd vi ska ha, men ströbröd. Och nu ska man stoppa in den här i mitten av ugnen på 225 grader i cirka 20 minuter. Så liksom, bränner inte för det är lite farligt så. Vi ska stoppa in den sådär, satan välte en tomte igen. Och nu ska vi koka lite ägg och det är inte så jättesvårt. Du sätter din kastrull här på den, sätter på plattan. Och bara vänta på att det ska koka först. Det som är bra med Annamals formbar färs är att det ska gå att forma. Eftersom att inte jag läser instruktioner så, så dum som jag är. Så står det rekommenderas inte till att se mycket utan rumstemperatur som du kommer man här och har inte det mest formbara. Men jag får det här att funka. Tack till vår gode vän Google så går det tydligen att forma bollar lättare och med ströbröd sen. Så liksom man bara, gud vad skulle man gjort utan Google? Google är gods gud. Så liksom det går att forma, man bara, Fredriks misslyckande går att lösa. Vi har hällt i lite salt och peppar för att få lite smaksättning på dessa bollar. Och nu smakar de kanske bara ströbröd, men vad är det om 100 år? Och nu har jag hällt lite smör i stekpannan så jag formar några bollar och sen ställer in dem.
Men frågan är, hur stora ska jag göra mina bollar? Man kan inte få för små bollar, man vill inte ha för stora bollar. Man vill ha lagom bollar här i livet. Och nu ska man bara steka köttbullar som vanligt, liksom vänd på dem lite grann. Jag upptäckte att några lite större, några lite mindre. Men vad är det med 100 år? Det är hemmagjort, det får se lite speciellt ut. Det är bara att vända på köttbullarna. Och bara, wiii! Och det är inte något kännet, jag vet inte hur hållbara de är, för liksom... Jag har aldrig stekt köttbullar gjort på vegofärs. Och nu när vi har skalat för vägg så är det dags att dela på mitten, liksom lite mitten. Och förhoppningsvis har vi gjort dem hårt. Åh gud, de var lite lass. Åh gud, åh, det här var ju faktiskt nice. För hade det här varit hemma i min familj Hageby så hade vi inte bara haft majonnäs. Utan då hade vi även haft lite dill och en räka på. Men jag känner så här, Sabrina vegetarian, hon ska ju kunna få äta allting på detta julbord. Så då kan jag inte sätta några räkor på, för hon kommer ju där och tycker att räkor är levande individer. Då är det dags att steka de här vegokarna som man sätter dem på så här. Det är inte hur många jag vill ha, men visst, hur många vill jag sätta? 8. Jag vet ju dock inte riktigt när de här karlarna kommer att klara, så jag får bara köra runt dem lite. De skulle sitta på cirka 12 minuter på mellangradsvärme, så det är bara, vad jag får göra? Nu ska jag göra det läskigaste av allting, vi ska ta ut Jansson. Jag vet inte varför den bubblar, jag vet inte om den ska bubbla, jag vet inte om den har bubblat, eftersom det är alltid mamma som gör julmaten. Men vi ska ta ut den, och det som är läskigt är att den är varm, men man kan bränna sig, och jag har bränt mig flera gånger, men I survived. Och så här blev julbordet i fall. Vi har både Jansson, så vi har köttbullar, vi har ägg, vi har lite efterrätt som finns där. Vi har lite juldekorationer. Vi har allting som behövs förutom vi inte har någon rumskamrat som vill äta med oss. Hon är lite på BK istället. Men det var allting för idag. Tack för att ni följde med, så syns vi imorgon. Puss och kram, god jul på er.